1. 2. Kör. De är iväg snabbt utifrån American Sacke. Vi har däremellan hästar Lugnet Sardonyx invändigt unheard of. Vi har mot ledningen 6 American Sacke. Där bakom finns unheard of. Lugnet Sardonyx letar sig neråt. Där finns också på innerspår Vikens Brömmer, första häst i andra spår. Greenbacks har i sin rygg Dollar Hornline. Där finns också 7 Dugur ut i andra spår. Som fjärde häst i andra spår hittar vi 9 Karate. Snabbt fram i spåren kommer alla redan nu 11 Young Davici. Frisk American Sacke där fram öppnar halvvarvet 17,9. Greenbacks följer som första häst i andra spår. Fram i spåren prova Young Davici. Vi har längre ner också ett andra spår. Karate längre ner där Major Vici skuggas av Balotelli Crown. 1400 meter hem. En frisk American Sacke Lisa Gilliam där framme. Följer som andra gör han hör av. Vi har Greenbacks i första häst i andra spår. Young Davici fortfarande hängas i ett tredje spår. Är nu strax fram utvändigt som första häst. Vi har dem nu Dollar Hornline på väg fram i spåren också. Ja, American Sacke öppnar varvet på 1.15,8. Lisa håller i sig när vi nu ska ut på slutrundan. Han hör då Lugnet Sardonyx. Vi har Young Davici, Dollar Hornline. Vi har längre ner på innerspår Vikens Brömmer. Vi har Dugur på väg fram i tredje spår. Har i sin rygg Karate. Där finns Major Vici, Balotelli Crown. När vi nu har dem med dryga 800 meter hem, åtminstone American Sacke är vid den stolpen nu. De jagade bakom han hörde av Lugnet Sardonyx, Young Davici invändigt Dollar Hornline på väg fram i spåren. Dugur har i sitt släpdog Karate. När vi nu går ut på den sista bort i långsidan, vi är strax uppe vid passering 1500 meter. American Sacke leder upp som andra nu. Lugnet Sardonyx 1500 meter skrivs till 16,1. Då ska vi in i slutsvängen. American Sacke Lisa Gilliam jagade bakom gör Magnus Nilsson med Lugnet Sardonyx uppe som andra. Mycket snabb nu upp som tredje. Karate med Åkerlund. Vi har dem nu i mitten av slutsvängen. American Sacke, Lugnet Sardonyx. Karate uppe som tredje. Har i sitt släptåg också Balotelli Crown. In mot upploppet. American Sacke, Lugnet Sardonyx har nu kopplat ett litet grepp utvändigt. Karate kommer i tredje spår. Vi har fortfarande American Sacke som försvarar sig tappert där inne. Lugnet Sardonyx. Karate långt ut i banan. Lugnet Sardonyx. Åkerlund sitter still. Gammal är äldst när han vinner med nummer 9. Karate. Åkerlund vinner före 5. Hårdare om tredje. Ja, Kent Åkerlund, kanske beror på åldern att den inte kliver ur. Han har blivit stelare. Ja, det tror jag definitivt inte. Men en inledning med omstarten här, Kent. Jag säger åt Viktor och Mats Jonsson. Nu ska de hetsa och göra omstarter så den här Karate ska galoppera. För min spik på V4 var Karate. Du hörde det kanske? Ja, hon var mer och mer stressad. Men hon höll sig sansad ändå. För du, loppet sedan, det var långt fram till de här som var fram och dundrade på där. Ja, men jag vet ju att den här är ju stark så att de andra blir ju trött i och med att det varit hård körning där. Du var nere och hälsade på Skoglund Håkan då i samband med din 17-årsdag då. Mådde han bra? Ja, precis. Han mår bra. Han kommer hem här den 1 april. Och några grejer, startpoäng på Karate, en annan kompis, Robin Berg. Ja, det är hon väl värd. Absolut. Stort grattis. Tack så mycket.